möter en man och han berättar att han har en tro på Guds son. Det låter märkligt, men du kan ej släppa, för det slog han en ton. För när det är så mörka ska du se ljuset bryta fram. När du ger upp kan det från himmelen komma en hjälpande hand. Välkommen hit, Lars. Känns det bra? Ja, det känns bra. Absolut. Isen är bruten. Kan du presentera dig lite enkelt sådär, vem du är? Ja, jag heter Lars Adolfsson. Jag är 48 år, gift, har två barn, bor i Älmhult. Och jag har ett företag som sysslar med bemanning inom transportbranschen. Jag hyr ut personal till behövande åkerier. Mm. Och sysslar också med musik då. Så jag skriver lite sånger här och har gjort en skiva också. Precis, ja. Som släpps idag. Som släpps idag. Känns det bra med den? Det tycker jag verkligen att det gör. Ja. Absolut. Du är här idag därför att du en dag började med andlighet. Kan du beskriva hur det började med en gång? Ja, det är svårt att säga någon speciell tidpunkt egentligen. Jag kan väl egentligen börja med att berätta att det första kontakt med andlighet jag hade var faktiskt i söndagsskolan egentligen. Jag gick något år när jag var liten då. Mm. Men sen försvann det där och ja, man levde ett vanligt liv så att säga. Och, sen hade jag faktiskt startat ett företag då, alltså just inom samma bransch, fast det blev ganska stort det här företaget. Mm. Och någonstans blev jag väl kanske lite vidskeplig där. Okay. Eftersom man är beroende av att det ska gå bra och sälja in sig och så vidare. Så att, jag tror faktiskt, när jag tänker efter, att jag började att läsa lite i horoskop och sådär. Varför skojs skull, för att se om dagen skulle bli bra och så vidare. Där. Jag tror att det var där det egentligen började. Och sen så... Ja... Sen det här företaget växte sig så stort så att, och det blev så många avdelningar i det här så att jag klarade inte av det helt enkelt längre, utan jag blev sjukskriven där. Jag gick väl i väggen riktigt ordentligt, så det tog stopp helt enkelt. Mm. Och under den perioden så började jag ju längta efter en annan verklighet. Jag tyckte väl att jag hade upplevt allt här på jorden egentligen. Allting kändes väldigt meningslöst. Så det kändes lite som nästan som att en verklighetsflykt, eller hur menar du? Ja, det kan man väl säga. Alltså jag kände väl någonstans att det kan inte bara vara meningen att man ska jobba och äta och sova och sträva framåt hela tiden utan att det måste väl finnas någonting mer. Det var väl den tanken som kom upp där. Hon väcktes längtan, så att säga. Ja, det kom en längtan där och sen dök det upp olika möjligheter där då att gå kurser och så vidare. Så att ja, det var väl där. Sen gick jag healingkurser inom Reiki och där blev jag ju så kallad Reiki-master då, så att jag gick ju tre steg där och sen utövade jag det och så vidare. Sen så kom jag i kontakt, ja, det var en massa saker som hände där egentligen. Ja. Och det slutade väl i alla fall med att jag sålde väl allt jag ägde och hade där och hade även separerat från min familj innan dess också då, så att jag kände att jag skulle verkligen söka i det andliga på allvar. Mm, så du gav liksom upp allting annat och gick in för det på heltid, kan man säga. Kan man säga, ja. Och så hamnade jag uppe i Norrland och kom i kontakt med en grupp människor där som man kan kalla det att ja, shamanism.
Det var väl det som man skulle kunna sätta ett ord på det då, va? Mm. Och det blev jag väldigt intresserad av, så att jag började förkovra mig i det. Mm. Kan du bara kort förklara lite vad shamanism handlar om? Det är svårt att säga det i korthet egentligen, men jag ska försöka göra mitt bästa. Det handlar ju egentligen om att resa i en andlig dimension. Mm. Att hjälpa människor att hitta knutar som gör att man har hamnat i olika svårigheter att lösa upp mentala knutar. Sen har man ju olika hjälpmedel till det då, givetvis. Mm. Jag hade något som hette andekort. Där det är olika djur som man tolkade in i människor. Och även kristaller hur man bor mycket med också. Och sen gjorde man resor med människor i deras liv, så att säga. Jag gjorde även i mitt eget liv. Det, i korthet, det är ju liksom ett ganska vitt spännande område egentligen. Mm. Sen hade jag väl en uppfattning om att allting som handlade om andlighet hade ungefär samma, det var bara olika namn på det, så att det hade med, det fanns, man kunde plocka lite här och lite där, och det var olika religioner också, så man kunde förkovra sig lite i och ta en liten bit här och en liten bit där, så att man fick ihop sin egen lilla specialvariant där. Så det var så egentligen det utvecklades till. Du gick ju på ett sätt hela vägen och blev shaman. Kan du förklara varför eller hur kom det sig att det blev så? Ja, jag först och främst så var jag intresserad av, det har jag alltid varit, av i kulturer där man har med medicinmän, indianer, även infödingsstammar och sånt, hur de levde och så vidare. Så det har alltid intresserat mig egentligen, och jag ville ju själv då kunna utöva detta. Och människor kom till mig och sökte min hjälp, så det var ju ganska naturligt. Och jag måste väl säga att jag hade en naturlig fallenhet för det, så att jag kunde ju se vad folk behövde. Mm. Så att, ja. Var kom det här med tarot in och sådär? Ja, det var ju också ett led i det här, alltså, som jag kunde använda som verktyg. För en del människor ville ha den hjälpen att jag skulle kunna se i kort också. Då, va? Så att jag utvecklade det med då, som ett led i det. Så att jag blev ju ganska vitt spännande på det viset. Mm. Jag kunde... Sen vet jag att du har berättat för mig att du sökte dig vidare. Du var ju väldigt intresserad av det här, förstår jag. Och du sökte dig vidare hela tiden. Mm. Vad kommer det sig att du sökte dig vidare? För jag vet att du har berättat om att du blev intresserad av det här med Jesus. Mm. Vad kommer det sig? Eller vad... Ja, alltså jag läste ju oerhört mycket litteratur inom det andliga, och särskilt det nyandliga då, och när jag läser någonting så vill jag också göra det, så att säga. Va? Så att, men jag slukade oerhört mycket böcker. Mm. Men så kom jag till en punkt där jag helt enkelt inte kom igenom böckerna, utan det låg böcker överallt. Och jag försökte pressa mig till att läsa dem innan jag somnade. Och så här, men sen en natt så hörde jag bara en hörbar röst inom mig som faktiskt sa så här: det du behöver veta står i Bibeln. Och då fick jag en förklaring där till att ja, jag behöver inte läsa mer egentligen, för jag tyckte det hade blivit väldigt tråkigt att läsa, kan man säga då. Och, Men förstod du vad som hände när du hörde den här rösten, eller såg du den bara som en röst i mängden, eller vad? Nej, den tog tag i mig, alltså, det gjorde den. Mm. Och jag kände någonstans att det jag höll på med liksom inte riktigt stämde. Alltså det fanns någonting mer. Jag började plötsligt att inse att jag har liksom missat någonting här, va? Mm. Det är någonting, det finns något mer. Vad var det som blev den själva utlösande faktorn, så att säga, att du sökte dig till Jesus? Alltså att du bestämde dig för att följa Jesus? Ja, det var ju faktiskt så att jag gjorde ju resor då, som sagt, i anden. Och
jobbade så att säga för att lösa upp. Det kallas för rekapitulation. Man går alltså tillbaka i livet och så att säga minns händelser som kan vara jag ska säga, relevanta då för ens vidare utveckling och liksom ja, förlöser dem då. När jag höll på med det där så berättade jag det för en så att säga kollega då som hade blivit frälst. Och då sa hon, du håller egentligen på med någonting, varför gör du så? Du vet väl att Jesus redan har gjort det åt dig. Ja. Hur tog du det? Ja, jag blev lite irriterad på henne först. Hon vet nog inte riktigt vad hon pratar om, kände jag. Mm. För jag tyckte ju det att det var väldigt viktigt det här. Va? Ja. Och det kanske det var just då, det vet jag inte heller. Men någonstans så kände jag att hon har nog rätt ändå. Så jag bad faktiskt att hon skulle skicka mig en bibel. Mm. Så får jag kolla på det, tänkte jag. Sådär. Och då så skickade hon en street bible. Och där var det ett vittnesbörd då, om en som hade blivit frälst. Och så stod det så här då att om du också vill ha Jesus som din mästare och följa honom så kan du be denna bönen. Och jag kände det att det fanns så många mästare överallt. Och själv ville man vara mästare också då. Va? Eftersom jag hade gått som Reiki master där så kände jag det skulle vara rätt skönt att bara kunna släppa allting och bara ha någon att följa då. Va? Och veta det att han... Så det kändes liksom ganska tryggt på något vis där. Ja. Så då bestämde jag mig för att jag vill verkligen ha Jesus som min mästare. Så jag överlämnade mig åt honom där. Underbart. Det gjorde jag hemma då i all tysthet så att säga där, så att ingen liksom visste om det. Ja. Men sen hände någonting inom mig. Det blev plötsligt svårare att utöva de här konsultationerna. Till slut omöjligt. Och jag blev på väldigt dåligt humör av alla kristaller. Mm. Jag var tvungen att kasta dem till slut. Mm. Böcker som handlade om nyandlighet och om shamanism och sånt. Jag plötsligt var ögat sökte upp det och ut med den och kastade den. Så allting rensades ut under en period där. Mm. Och sen så hade det gått några månader så var det dags för Jesusfestivalen. Mm. I Stockholm? Nej, i Älmhult. Jaha, okej. Okay. En lokal variant. Ja. Ja. Och då så var det en vän till min fru och mig som frågade om vi skulle följa med dit. Ja. Och jag följde med. Och där såg jag ju att människor var äkta glada. Det var en annan atmosfär. Mm. Liksom. Kändes mycket friare och härligare och kändes som att här skulle jag nästan kunna vara mig själv. Ja. Så då frågade predikanten så här: ni som inte är 100% säkra på att komma till himlen, vill ni vara vänliga och räcka upp en hand? Och bryt med all människofruktan, bara räcka upp handen. Och jag kände det att jag bara gjorde så, böjde ner huvudet och räckte upp handen där. Jag var inte 98% säker, men jag var inte 100. Sen gick vi fram sen, han bjöd fram oss. Och då fick man offentligt bekänna sin tro och be Jesus flytta in igen. Och jag sträckte upp händerna i luften. Och det kändes ju som elektricitet i dem, det sprakade om dem. Alltså kände jag, här var en kraft. Ja. Som jag ville liksom vara en del av, liksom ägna mig åt till 100%. Mm. Att det här vill jag ge allt. Liksom det finns inget mellanting. Antingen ska jag inte vara kristen eller så ska jag vara det till 100%. Mm. Så det var ett beslut som var väldigt kraftfullt i och med att jag gjorde det offentligt. Så där kan jag nästan säga att det var mitt datum där som jag blev kristen helt enkelt. Tyckte du att det var stor skillnad mellan den kraft du hade upplevt innan och den kraft du upplevde där på Jesusfestivalen? Ja. Det var det ju. Den kraften jag hade innan var också kraftfullt ska jag säga. Men den handlade om hur mycket jag kunde fokusera på liksom. Och den kanske var mer subtil många gånger. Mm. Och det fanns alltid ett pris att betala. Mm. Vad menar du med ett pris att betala? Ja, människor mådde tillfälligt bättre. Mm.
Men de kom alltid tillbaka. Mm. Med ändå mera problem. Och själv blev man lite deprimerad också. Alltså man mådde aldrig riktigt bra, helt enkelt. Man funderade väldigt mycket på saker och ting. Och man omgavs med... Det kändes ungefär som att man kom aldrig vidare. Mm. Men med Jesus, då kunde jag liksom be Jesus, ta hand om detta nu. Ja. Och jag visste jag att den här personen jag nu ber för, den blir frisk på riktigt. Och den kommer att hålla sig frisk också. Och den behöver inte, vad ska jag säga, för innan kunde det vara så om jag healade någon. Den kunde bli frisk eller bättre. Men samtidigt kunde relationen börja spricka. Mm. Så det var alltid någonting som skedde runt omkring. Va? Det du beskriver här, det är ju en slags andliga lagar. Mm. Och jag vet att när vi har pratat förr om det här så har du sagt att du lärde dig väldigt mycket andliga lagar under din tidigare tid, så att säga, innan du blev en kristen. Ja. Att det finns många lagar som fungerar likadant, både inom den mörka och den ljusa sidan, så att säga. Ja, jo, det gör du givetvis. Allting, man närmar ju sig den andliga dimensionen genom att agera på tro. Mm. Att göra det man läser, så att säga. Och när man gör det i Jesus Kristus, så är det ju betydligt fräschare, mer kraftfullt och hållbart. Ja. Och det finns inget bakvatten i det. Nej. De blir friska, de man ber för. Och har jag ett problem, så går jag till Jesus Kristus med det. Jag lägger det vid hans kors och vet att det är bra. Mm. Liksom. Så att de andliga lagarna, det avgör ju själv vad jag sätter min tro till. Mm. Men det fungerar på samma sätt egentligen. Mm. Sen kan man ju vara kristen och bara leva i traditioner, givetvis. Mm. Att man går i kyrkan varje söndag och så vidare. Sen lever som vanligt i övrigt. Men för min del i alla fall så handlar det om att göra det som står, att verkligen leva det livet jag har blivit lovad, för det är ett fantastiskt liv egentligen. Dessutom så är det ju ett evighetsperspektiv på det, så att precis. Det fortsätter ju även efter detta livet. Och det kunde jag inte garantera att andra gjorde det. Nej. Det kunde jag inte. Jag tycker det är en fantastisk utgångspunkt att leva som det står, att göra som det står. Tänk om alla kristna gjorde så. Ja. Det skulle, jag tror att många skulle uppleva och upptäcka en helt annan källa i livet. Ja, det står ju på många, alltså att vi har fått samma kraft i boende inom oss i samma ögonblick som vi bekänner Jesus som vår Herre och vår frälsare och överlämnar oss till honom. Flytta i den heliga ande in i oss. Och det är ju en kraft, samma kraft som lyfte Jesus från dödsriket upp till Fadern. Alltså man tänker på det, tar det på allvar. Ja. Liksom att det är ju en andlig verklighet, precis som den andra andliga verkligheten också är en andlig verklighet. Men, men den föredrar jag då, va? Mm. För jag vet då att jag går omkring med den kraften. När jag ber för människor så är det inte jag som agerar, utan det är Guds helige ande som gör att jag ser att människor blir helade, upprättade. Går omkring i en skuggvärld utan mening eller mål. Går omkring i ett dött land fyllt av drömmar som aldrig blev av, längtar, saknar någonting att hålla i. Skulle gärna ha en tro på någon som är större än mig själv. Det finns en Gud, Fader, Ande och Son. En Gud som älskar dig så. Det här med musiken, det var ju egentligen någonting som du hade hållit på med tidigare också. Men kan inte du berätta om vad som hände när du började tro på Jesus? Det var något som hände, va? Ja, det var det, absolut. Med musiken, menar jag. Ja. Jo, jag kunde plötsligt skriva texter. Det har jag aldrig kunnat innan. Jag har varit med i olika band och spelat som trubadur, och då har jag spelat andras sånger, så att säga. Och,
Men jag har försökt under hela mitt liv att skriva låtar, men det har aldrig lyckats faktiskt. Och nu har du skrivit hela den här skivan? Ja. Alla sångerna? Ja, det har jag gjort, plus en del till också, så det blir förhoppningsvis en till skiva framöver. Fantastiskt. Och, ja, och nej, min skrivförmåga den är begränsad sig till 2 rader kanske. Ja. Så att, Man tänker, när du mötte Jesus, slutade din andliga resa då? Eller hur beskriver du det? Nej, alltså det kan man nästan säga det, att det var då den egentligen på riktigt började, alltså när jag kände att ja, det är lite svårt att förklara det där, alltså, men det var då den på riktigt började, för att ja, det var ju kraft, det var kärleken, det var en helt annan dimension jag kom in i, och den pågår ju hela tiden så att säga, men det är ju ändå samma trygghet, samma linje, en ganska smal väg. Men det finns så oerhört mycket djup och så mycket glädje och kärlek och kraft, och man får se så mycket gott komma ut i det, och just det att Jesus, han är ju personlig, han lever, och den relationen fördjupas ju hela tiden. Så att det är ungefär samma sak som att man skulle träffa, om vi träffas här nu, så är det inte så att min resa här med dig är slut här. Nej. Utan det fortsätter ju så länge man lever. Ja. Samma sak är det ju nu när man har Jesus som sin mästare och vän och herre. Då fortsätter ju den här resan hela livet, och han uppenbarar ju mer och mer och mer och mer om sig själv och om den andliga dimensionen. Som man till slut lever i ett övernaturligt liv hela tiden. Egentligen känner sig aldrig ensam. Man vet att man har hjälp i alla situationer, och även efter själva livet här så vet jag också att det fortsätter. Det tar inte slut här, utan jag har en visshet, en helt klar visshet om att vi fortsätter liksom att ha en relation i all evighet. Så den tar inte slut här, inte, nej. När du berättar här så tycker jag det låter som att du förklarar som att du har sökt kraft och du har känt kraft på olika ställen genom livet. Ja. Men när du kom till Jesus så var det så mycket mer kraft än tidigare. Ja. Är det så? Är det så att det är sån enorm skillnad? Ja, oja, det är det. Jag menar, det som Jesus gör när man får se människor som kan sätta sina kryckor och gå från en plats när de har fått bön. Den var man inte i närheten av innan. Liksom. Jag har liksom själv bara lagt handen på en liten tumör jag hade här, och det bara försvann. Genom ett kunskapens ord från en predikant. Ja. Och då hade jag ändå tid på lasarettet för att de skulle plocka bort den. Då, va? Men jag kunde inte hitta den sen, så att jag avbokade tiden. Så jag ser ju att det finns en helt verklig... Det är en verklighet, ja. Och den bottnar i Guds kärlek. Det är det som är det absolut mest kraftfulla. Att det är den kärleken som Gud känner för just mig. Och även att alla människor då, var, ja. Egentligen. Så att den är inte begränsad till mig, utan han älskar inte mig mer eller mindre än någon annan. Men det är ungefär samma sak som jag hörde faktiskt en som sa det. Att man väntar på att ta emot Jesus. Det är ungefär samma sak som att man skulle vänta på att lösa ut en miljonvinst. Det gör man ju inte, va? Så lite där ligger det. Du sa Guds kärlek här. Hur ska man veta vad som är Guds kärlek och vad som inte är det? Alltså kan man kombinera de här två liven på något sätt? Alltså, kan man vara kristen och samtidigt hålla på med tarot eller horoskop eller liknande grejer? Nej, alltså det där utkristalliserar sig automatiskt på något vis. Jag försökte ju det i början, för jag tänkte det, om jag gör det i Jesu namn så funkar det säkert lika bra. För han är ju med mig då, tänkte jag, men då blir han en del av smörgåsbordet, och det vill han inte vara, det har jag förstått. Utan han är min mästare, och han delar inte mig med någon annan. Utan där får jag göra ett val helt enkelt och välja det vi vill ha som mästare. Vill jag ha Jesus som mästare, då får jag ju liksom... Men det kommer utifrån en fri vilja.
jag vill följa honom. Va? Mm. Då blir det automatiskt så att jag ju mer jag lär känna honom, ju mer känner jag skillnaden på det som är han och det som inte är han. Va? Mm. Så att det sker automatiskt, tycker jag. Vad tror du, vad kommer det sig att det finns kristna människor som flörtar med det här med horoskop till exempel, eller går till reiki-healing och grejer? Är det okunskap, eller vad beror det på, tror du? Jag tror att det är en uppenbarelse om att, ja, jag vågar inte säga det egentligen, men jag kan tänka mig är i alla fall att man kanske inte riktigt är medveten om det man faktiskt har fått. Mm. Utan att man ser att man tror att det finns mer kraft på den andra i andra sammanhang då. Va? Att okej, okay, när de lägger händerna på mig här och de healar mig, så kommer jag att bli frisk. Men de kanske inte har den tron riktigt på att det skulle kunna ske med Jesus. För de har aldrig sträckt sig in med tron på det området. För lever man i traditionen som kristen, då tar kraft, då finns det ingen kraft i traditionerna. Mm. Kraften finns i relationen. Precis. Så att det är min, jag vet ju inte om det är så, men jag kan tänka mig att det kan vara ligga en del i det. Ja, nu när jag sitter och tänker på din metafor här om miljonvinsten, så det är lite som att ha miljonvinsten i handen och gå och köpa ett gäng andra lotter för att tro att man ska vinna någon annanstans. Ja, exakt. För man tror att det här kan väl inte vara någon vinst. Den ser inte ut som en vinst. Den här lotten är en liten lott, ja, men de lotterna där är mycket större. Ja. Så där är, så kan jag nog jämföra det med. Vägen är bred. Ja, exakt. Ja. Hur ser man skillnad på vad som är sant och falskt? Ja, det är en bra fråga. Man känner det. Alltså ju mer, om jag säger så här, jag känner min far. För att jag umgås med honom, så att säga. Om jag skulle träffa på en som ser exakt likadan ut som honom, så skulle jag, genom att jag har tillbringat så mycket tid med min far, veta skillnaden där då. Va? Att han pratar inte som min far till 100%. Men så att skillnaden ser jag genom att umgås, helt enkelt. Ett umgänge med den helige ande, som är min, alltså... Han blev ju sänd till jorden när Jesus gick upp till fadern. Så genom den heliga ande så lär jag känna skriften. Han uppenbarar skriften för mig. Jag läser för jag vill läsa. Mm. Skriften andas Gud. Det är en kraft i skriften. I varje ord. Mm. Och när jag ber till Jesus, till fadern genom Jesus, jag talar med Jesus. Så någonstans här med tiden så lär jag känna den äkta, jag ska säga, gudomen då, va? Mm. Men det tar tid också, givetvis. Mm. I början så var jag sån att jag var väldigt smal. Ja. Jag hade inte kontakt med någonting som rörde mitt gamla liv, för att jag ville inte bli förvirrad liksom. Mm. Det är lätt att bli, för att jag vill lära känna Jesus. Jag tillbringade oerhört mycket tid i lastbilen där jag lyssnade på undervisning. Jag gick snabbt en bibelskola också för att liksom komma in på och få rätt undervisning. Mm. Så att därigenom lär man känna skillnaden. Så jag kan säga att jag känner ganska snabbt av om det här är äkta eller inte. Då. Ja. Men, när du blev en kristen, eller när du sa till andra människor att nu tror jag på Jesus, vad hände då? Ja, det blev ju en krock, givetvis. Det var ju, men samtidigt en frihet. Ja. Och det är den största friheten att bekänna det. Visst, min familj blev nog lite chockade sådär, och visste inte hur de skulle tackla det. Och, men det var ju bara en tid. Men sen många av mina gamla vänner försvann ju. Tyckte att jag hade blivit oandlig och så vidare. Och, och inskränkt och trångsynt och fördömande och allt möjligt så här då, men så det blev en krock. Men finns det några av de vänner du hade i ditt tidigare liv eller så som du fortfarande har kontakt med, eller som har fått uppleva någonting genom det du har fått uppleva? Ja. Det finns faktiskt de som blir frälsta och döpta också då, va? För att de har sett
De har sett skillnaden i mig då. Har du något råd till oss som sitter här och lyssnar här idag? Vi kanske har massor av frågor, men har du något råd till oss? Hur håller vi oss på vägen? Hur hittar vi rätt genom livet? Har du något råd att ge oss? Ja. Det är ju att bjuda in Jesus alltså i sitt hjärta. Det tror jag. Alltså, om jag gör det, står ju så här att jag ser jag knackar på din dörr och om du öppnar så ska jag komma in och äta en måltid med dig. Alltså det betyder att ha gemenskap. Mm. Så om jag säger då liksom så här att som Jesus, jag vill verkligen att du ska vara min mästare. Jag bjuder in dig här nu i mitt hjärta för att jag vill följa dig. Och jag ber om förlåtelse för allting jag har gjort innan, alla vägar jag har gått i min egen kraft. Jag vill att du hjälper mig här nu. Jag lägger mig ner framför dig. Jag vill bli din. Då blir jag ledd rätt, va? Då kommer jag rätt. Det litar jag på, för det står skrivet så. Något annat sätt tror jag, vågar jag inte, något annat råd kan jag inte ge egentligen. Du rekommenderar oss alltså att läsa boken mera, ja, Bibeln? Ja. Den är ständig följeslagare på alla mina resor. Det kan vara tidpunkter jag måste slå upp ett ord och den kan tala precis perfekt just vid det tillfället. Så att, ja. Och jag menar, det finns så oerhört mycket kraft i namnet Jesus. Jag skulle kunna berätta mycket om det egentligen, men... Mm. Men att ropa på Jesus när det krisar till sig, det händer märkliga saker alltså. Mm. Jag körde över mig själv med en vagn en gång. Jaha. I jobbet. Vad då för vagn? En varuvagn, ja. Alltså med nästan 300 kilo med socker och sånt här i då. Över foten, jag fick ta en extra körning så jag hann inte sätta på mig skyddsskorna. Okej. Okay. Och två av de här smala plasthjulen rullade över min fot och det gjorde något fruktansvärt ont. Så jag helt enkelt bara ropade Jesus allt vad jag orkade in i släpet. Och jag stod utanför butik så det kanske jag var lite uppseende. men vad som hände var det att smärtan försvann på några sekunder. Underbart. Och jag fortsatte jobba. Och när jag kom hem sen så visade min fru foten. För jag tänkte, den måste ju se ut någonting. Och det gjorde den, för den var svart. Ja. Men smärtan var borta. Häftigt. Ja. Och en gång så skar jag mig på jobbet här med en glasruta rakt över så, ganska djupt. Och jag kände hur det här började blöda. Jag gjorde likadant, jag upp med handen i luften och ropade Jesus. Det står nämligen, ropa till Gud. Ja. Och sen fortsatte jag, för trucken väntade, så jag var tvungen att på något sätt sätta på mig handskarna och ta i igen. Men när jobbet var slutfört så tog jag av mig handsken för att jag skulle se, nu har jag blödit ner hela handsken. Jag tänkte, jag måste försöka sy det här. Nej, det hängde små torkade bloddroppar här bara. Det hade inte ens kommit ut i handen. Underbart. Så den kraften är fullständigt tillgänglig då, va? Hej min vän, hur har du det idag? Hej min vän, verkar inte må så bra. Vad är det som du går och tänker på? Vad är det som tynger dig så? Vad är det som tynger dig så? Hej min vän, jag vill ge dig allt jag har. En tro på Jesus kan förändra allt på en dag. Kan han få bära dina bördor? Vill du ge honom ditt liv? Vill du ge honom ditt liv? Ja, det har varit väldigt intressant att få höra dig berätta en hel del här, tycker jag. Och ja, vi ska gå in mot avrundningen här och har några frågor kvar. Okej. Jag vet att du har berättat för mig om att du hade en dröm. Skulle du kunna berätta den drömmen? Ja, det skulle jag kunna göra. Jag kommer inte exakt ihåg tidpunkten, om jag hade tagit emot Jesus då eller inte, men
Jag tror att det var en del av upptakten till det i alla fall. Jag hade en stark upplevelse en natt. Jag drömde att jag gick i en djungel. Och trivdes väl ganska bra i den här djungeln, i och för sig, jag bodde ju där. Ja. Men plötsligt fick jag se en man, ryggtavlan på en man framför mig. Och jag kände på mig där att honom måste jag bara följa här. Jag måste liksom gå dit han går, för att annars kommer jag vilse här i djungeln. Plötsligt så kände jag att djungeln blev hotfull, att här kommer jag att dö helt enkelt. Ja. Jag kommer aldrig att hitta ut härifrån. Och jag följde honom. Jag tvingades springa, för han gick snabbt. Sen kom jag fram till, han kom fram till en repstege, klättrade upp för den, och sen drog han upp repstegen efter sig, upp i en hydda. Jag hoppade upp efter, jag fick tag i repstegen precis och drog ner den. Och klättrade upp samma väg han hade gått, och sen in genom samma träkoja så att säga. Det var en djurhud, jag lyckades tränga mig in genom den här lilla öppningen. Men där inne var det en sal, jättestor sal alltså, och en riktig festsal, och det var vitklädda människor där, alla nationaliteter. Och alla visste att jag skulle komma, alltså alla välkomnade mig där, och det kändes fantastiskt. Jag fick sätta mig ner och dela gemenskap med dem allihopa där. Det kändes som jag kände varenda en. Underbart. Så det var en väldigt stark upplevelse. Ja. Det var då jag märkte att jag kan gå vilse alltså. Det gäller verkligen här att jag kommer rätt. Så den har varit med mig hela resan, så att säga. Det kommer alltid att komma ihåg den. Det var en väldigt stark bild och väckande bild, tycker jag. Hade du tagit emot Jesus när du fick den här drömmen? Eller? Nej, jag hade nog inte gjort det. Det var nog precis kanske någon månad innan bara. Skulle jag kunna tro. För att den andliga verkligheten jag levde innan, jag blev ju mer och mer kunnig så att säga. Men vad som hände var att jag bara utökade min djungel egentligen. Jag växte på bredden, men jag växte inte upp till Kristus liksom. Utan där var jag tvungen att följa honom och klättra upp för samma repsteg. Alltså, den har ju talat till mig, den bilden egentligen. Mm. Att jag tror säkert den talar till oss var och en som sitter här. Jag tror det är väldigt viktigt att vi verkligen får tag i den rätta repstegen och inte gör oss för stor djungel själva. Nej, precis. Alltså, det är en rätt så smal väg egentligen. Mm. Och det kan ju kännas tryggt också egentligen. Mm. Att ha den smala vägen egentligen. Och där finns ju mer än vad vi någonsin kan drömma om egentligen. Va? Ja. Så att det räcker gott och väl för mig i alla fall. Hur ser framtiden ut, Lars, för dig? Ja, om jag ska dra det lilla skämtet som jag sa, så ser det så ljus ut så jag måste ha solglasögon. Var har du dem någonstans? Ja. Glömde du dem? Jag glömde dem i bilen. Okay. Men nej, det ser ljus ut faktiskt. Ja. Jag kan säga att jag har ett löfte i Guds ord på att den helige ande förbereder mig under hela min vandring här för himlen. Så att jag tycker det ser ljust ut alltså när jag det är ett evighetsperspektiv så att säga. Kan bara bli bättre. Det kan bara bli bättre, och det blir det också. Så att ja. Tycker jag var fantastiska ord att avsluta kvällen med. Att det kan bara bli bättre. Ja. Jag vill tacka så jättemycket, Lars, för att du kom. Ja, tack för att jag fick komma. Välkommen igen. Det finns ett liv utan skuld och smärta. Det finns en frid utöver allt förstånd. Det finns en plats där du och jag får vila. Det finns en sanning som ger oss sinnesro. Han är vägen, sanningen och livet. Han är vägen för dig och mig. Han är vägen, sanningen och livet. Han är vägen för dig och mig. Hans namn är Jesus. Han är Guds
så. Det är en sanning bara hjärtat kan förstå. Han kom till jorden för att ta din skuld och smärta. Han kom av kärlek för att rädda dig och mig. Han är vägen, sanningen och livet. Han är vägen för dig och mig. Han är vägen, sanningen och livet. Han är vägen för dig och mig.